Okay, escape and collect a new item 1 time. Heal other survivors. Successfully open next gate with detective. Fuck detective tap. Oh, fuck tap. Fuck tap. Intressant koncept. Ja. En killer kvar för att möta. Ja. The Thompson House. Ja, jag spanade bredvid en av våra survivor. Åh, oh, shit. 3 stycken här i samma. Asså. Är det här banan igen? Inte det är det samma som vi var på nyss? Jo, det är ju det. Och jag hör motorsåg. Jag hörde motorsåg. Vi sitter 3 på en generator, det är inte bra då. Nej. Nära in på varandra, vi är klara med en generator nu. Ja, han är efter mig. Hur går det? Jo, jag försöker rymma från honom, det går inte så bra. Vilken är det hillbillyn eller den som rushar? Han rushar efter mig i alla fall. Ja, jag ser honom nu. Okej, där var han! Ja, oh, jag tror jag lyckas komma undan. Nej, nu hör jag han igen. Åh, oh, jag tror jag lyckas rimma. Är du någonstans i närheten av en escape door? En heal? Vart är du? Oh, jag är vid en escape door i ett hörn. Ja, där. Tjena, tjena. Ja, han hittade en av de andra nu. Jag tänkte satsa på att ta mig in i byggnaden. Mm. Där känns det som att det blir svårt för motorsågsmassaken att vistas med den. Ja. Smyger dit. A few moments later. One eternity later. Han lär komma upp nu, han har hört oss. Mm. Annars lär han komma upp nu när vi blir klara med den. Okej, han fick ner någon. Det var en som stod i ett skåp. Ja, stackaren. Shit, försök inte den andra. Åh, oh, jag tror nu. Okej. Okay. Sådär. Beredd att sprinta. Mm. Vad är det för dig? Gör det. Vi håller oss här runt. Här kan man springa runt mycket om man kommer efter oss, okej. Okay. Mm. Du kommer ta fönstret i det fallet. Mm. Okej, okay. Fönstret. Ring.
Jag springer. Bästa hillbillen kan jag ju. Hade mycket lägen. Okej, jag ska försöka komma fort. Ja. Med tanke på ditt tangentbord. Ja, nu verkar det funka i alla fall. Jag vet, ibland så bara matar jag på och det händer ingenting. Okej, vi kommer hila direkt tror jag. Ja. Jävlar, det där gick det snabbt. Det gör det när man är två. Ja. Okej, vi har en... Finns det en... Finns det ingen pallet här? Nej. Vänta. Vad fan, ser han mig eller? Tydligen. Han använder inte sin stridsfunktion så mycket. Nej. Det har kört för mig. Men vad fan, så drog jag ner på fel sida. Ja, det där är ju, man måste ju bara komma förbi mitten för att det ska liksom räknas, det är lite drygt. Nu har vi kört. När jag instadrerat. Jag tror han hade en tracker på mig. Nej, jag satt bakom en sten i ett hörn. Jag hade smygit dit. Och så sprang han direkt dit. Sug på piss. Ja, jag fick 7000 på Boldness i alla fall. Han rör sig direkt mot dörrarna. Han jagar den här kinesen. Gör han? Ja, in i huset i mitten nu. Fan, det är inte bra. Jag ska jobba här vid öppna porten. Ja, nu sprang de ut. Var är det bort ifrån mig så? Nej, locka inte hit. De är alldeles utanför huset nu. Jag håller på och öppnar. Jag borde hinna. Han borde komma. Rushandes direkt hit, han måste ju ha sett mig. Eventually. Nu sprang han ner. Bort från huset. Ja, nu drog han bort en bra bit. Ja, den är öppen så. Spring!
lämnade direkt. Mm. Han inte ens skriva GG. How rude. Very rude. Severy rude. Ja, det där borde vara en pip i alla fall. Ja, två pip. Oj. Eller nere på rank 14. Satan. Fy satan. Fy satan. Ja, den bäst rankade i hela matchen. Vad är det här för skitsnack? Skitsnack? Come on, don't bullshit me. Nu är det skitsnack. Oh,